Hej! Hej! Och välkommen till en ny film. Husbilsfilm. Var börjar vårt äventyr idag, Lena? Var Gnosjö är vi? Ja, bra att du har koll på var du är för någonstans. Här börjar vi. Ja, Gnosjö. Ja, precis. Vi hade liksom ett riktigt bestämt oss svar. Så det var väldigt snabbt sen på, men vi tar här. Ja. Ja, och här hittade vi en gratis parkering vid någon idrottsanläggning. Ja. Så att, ja, det var det vi hittade. Men här blir vi inte idag utan vi ska åka vidare helt enkelt. Vi funderar på Jönköping. Ja. Och sen så, men vi måste göra en uppdrag först. Ja, måste vi det? Ja, det måste vi. Vi behöver lite gasol. Jag har ringt lite samtal och hittat ett företag som har gasol utanför Jönköping. Så vi ska åka dit först. Och sen så under tiden så ska vi titta lite grann på vad vi ska hitta på för aktivitet idag. Vi är lite sugna på att besöka någonting, titta på någonting. Åka och handla måste vi göra också för att vi behöver bunkra lite grann. Ja, matvarorna har gått åt. Du äter för mycket, älskling. Ja, okej, tack för den. Det är nog det som är grejen, tror jag. Ja, det tror jag det. Snällt. Så att det syns ju inte på dig ju. Yes. Så mycket som du äter. Ja, fick jag pluspoäng nu eller? Nej. Var det. Så enkelt får du inte det. Nej, jag förstod nästan det. Nej, så vi rullar härifrån och mot Jönköping och det tar ungefär 50 minuter härifrån. Och sen så ser vi var vi landar för någonstans idag. Så häng med på den här filmen och glöm inte bort, ni ska prenumerera. Det kostar ingenting att prenumerera. Det är helt gratis faktiskt. Ja. Det gör inte ont någonstans. Man trycker bara på den här lilla knappen, prenumerera. Det kanske gör ont. Det vet man aldrig, beror på vad man trycker med. Ja. Så att, och då missar man ingenting när det kommer en ny film här. Annars är det risk att man försvinner i flödet. Som sagt var. Men vi rullar mot Jönköping och ni ser en vignett, så sitt kvar så kör vi dagens film. Så nu är vi i Jönköping, eller på väg in i Jönköping. Jag ska ta avfart 101 står det här. Det är här. Ja, jag vet det, jag vet. Ja. Jag går på GPSen. Ja, litar du på den? Nej, Nej, just det. har jag GPSen, inte du. Nähä. Vi ska se, du får Vad hålla heter det? utkik. Jag tror det heter gasolspecialist eller något sånt där. Det känns som att vi ska längre fram om Ja. där. Titta på GPSen så är det ju så ju. Ja. Men den är ju bara ställd på den här gatan. Ja. Jag tror nämligen det var... Vad står det här då? Här står ju skyltar. Ja. Står inget om gasol här. Ja. Du ser där ja. Här är det nog. Gasolspecialisten här in. 16 var det. Ja. Just det. Gasolspecialisten rakt fram där. Ser det. Man tror inte bara kasta den. Jag ställer mig på kanten Så att här, den här- för det är så små fickor Ja, där. ja. Jag tror det Så. med. Nu är vi framme. Ja. Då tar vi och byter gasoltub. Får vi Yes. se vad det blir för någonting utav detta. Det är inte så mycket att se när vi byter gasoltub, va? Nej, jag tror inte det. Nej. Nej. Så, men vi kommer tillbaka när vi är färdigbytta. Okej. Typ. Typ. Ja. Ja. Det gick ju jättefort. Ja. Och smidigt. Ja. Och så fick vi en tub som höll 5 år till. Ja. Så att Så det var... vi hade 2030 på våra tuber nu. Ja. Nu fick vi en som var 2035. Ja. Ja, de håller ju så länge, men vi har ju varit ute för att byta in på vår gamla husbil, så var vi ute för att byta in en tub. Ja. Och den var den inte mer än 1 år tills han skulle Ja. kasseras, själva tuben, och fick inte användas längre. Så det, ja. Men nu har vi en tub har jag satt dit i morse.
För varför, det kan ni svara på. Varför tar alltid gasolen slut på nätterna när man ligger och sover? Och när man vaknar, då vaknar man inte på grund av en räckarklocka som säger tjoej, det är dags att äta frukost. Eller någon fru som bankar på en för man snarkar. Utan man vaknar för att det är kallt. Det var det. Och kallt var det inte. Det var 18 grader i bilen var det. Men den tar alltid slut på nätterna. Är det inte så? Ja, Karlshamn tog slut på natten. Ja. Ja, det har hänt förr. Men nu har vi 2 stycken fulla tuber och kan fortsätta vår resa. Nu Lena, tog jag oss hit. Ja. Vad gör vi nu? Vi skulle väl till Huskvarna nu, va? Var det inte det? Ja, jag har aldrig varit i Huskvarna någon gång. Jönköping har ju varit många gånger. Där är Elmia bland annat. Så det känns lite konstigt att vara i Jönköping utan att gå på Elmia. Ja. Jag bara funderar på vad det var jag hittade. Det var någonting igår ju vi pratade om. Jaha. Ja, jag var inte med. Var jag inte med? Jo, det tror jag var. Ja, vänta. Ja, jag får leta upp. Ja, men säg istället vad det är för vi ska så kör vi. Nej, men det är ju det. Jag måste ju veta adressen. Jo, men var är det vi ska åka? Huskvarna. Bara Huskvarna? Ja, det sa vi ju. Ja, okej. Vi ska tydligen till Huskvarna och det har börjat regna och det är 5 plusgrader ute så att snön smälter snabbare än smör i solsken. Ja, vi börjar dra oss mot Huskvarna i alla fall så får vi se vad vi ska hitta på för det vet vi inte. I alla fall inte Lena. Nu kör vi då. Vi har lyckats hitta en parkering. Ja. Synd att bilarna inte ställer sig i, det finns inga rutor men de står lite grann huller om buller vilket gör att är man lite större så blir man lite, har man inte svårt, vi kan gå över här va? Eller där. Där. Vi kanske ska gå över övergångsstället. Ja, det fanns ingen övergångsställe men Jo, okej. där. Vi ska nu nämligen till något ställe som jag aldrig har varit på förut. Till Huskvarna museum. Ja. Och det ska vara öppet idag har vi läst oss till. Ja. Frågan är var man går in. Ett kallar det för industrimuseum eller vad ska vi kalla det för? Där, museums entré, så och någonting. Va? Ja, men jag läste på skylten där. Jaha. Var man gick in. Ja, det står museum på den lappen där. Ja, det gjorde jag ju där också. Ja. Men om jag säger så här Lena. Ja. Om jag säger Huskvarna, vad tänker du på då? Olika typer av maskiner. Symaskin, kylskåp, frys. Vet du vad jag tänker på? Motorsåg. Jaha. Det är det jag tänker på. Ja. Titta vad fint det var. Ja. Ja. Det var ju häftigt nu. Med snön, med all is och snö och allt runt omkring. Ja, det ska vara öppet har jag läst mig till. Är det inte det? Klockan 3. Ja, och det är inte än. Vi tar och kilar in. Yes. När jag nu tänker efter så, motorsågar. Ja. Men gevär kommer jag att tänka på. Och det ser jag ju här. Flintlås, titta. Ja, man använder säkert i modern tid. Ja. De har du använt va? Nej. Nej, jag tänkte utifrån ålder. Du på mig om allt annat så jag måste gå på ge igen ibland. Du kan gå själv. Symaskin, du har ju helt rätt. Det visste jag. Det var man betydligt mer enklare symaskin än den du har där. Ja. Men det är nog en Huskvarna den. Den som jag hade var en Huskvarna. Huskvarna också. Ja.
Husqvarna. Ja, här har du, om vi har problem att navigera så har vi en karta över Husqvarna stad. Dock är den från 1944 så jag vet inte om det har förändrats. Vi ska navigera på den. Det kan ju inte bli sämre än vad vi har. Här, kassaskåp. Det visste jag inte att Husqvarna gjorde. Ja, de har tydligen gjort jättemycket olika grejer. Det kanske inte gjort det, men det har stått här i alla fall. Ja. Motorcykel. Ja, jo, men det... Men det känner man ju till om man tänker efter. Ja. Eller en vanlig cykel. Husqvarna cykel. Och här Och den där känner jag igen. En sån där har vi sett förr. Ja, det har man ju. Undrar inte mina föräldrar hade något sånt där när jag var liten. Och de här klassiska symaskinerna, ja. Det är ju också något som man förknippar. Det man känner igen. Ja. AK4 till och med. Den är ju fortfarande modern ju på sig, men den tillverkas av Husqvarna. Jaha. Våg. Ja. Och det här köket är vi uppväxta med. Ja, typ. Du, en sån där köttkvarn hittade vi nu när vi flyttade. I våra kartonger. Ja, jag vet. Symaskiner och symaskiner. Här har du hela evolutionen utav symaskiner. En sån tror jag min mamma har faktiskt. Ja, det får typ, mamma svara på. Men jag tror den ser ut så. 1979. Jaha. För den känner jag igen. Okay. Och det här är någonting som typ Nora har väl något sånt där, va? Nej. Som ungefär, inte riktigt men nästan. Det hållet lite enklare. Ja men Peter. Ja. Du är för gammal för detta. Nej, men det här är sån här ålderskris tror jag. Ja, det är det nog, va? Medelålderskris. Ja, men kolla där får du se, man kör ju. Ja. Alltså, man får inte köra för fort, men jag får ju gasa med. Du måste kolla så att du får svänga och när du får svänga. Nej, det är full gas här. Ja, okej. Och jag kan inte... Det går inte att växla heller. Flytta på det. Men så ska du inte. Titta, jag kan skriva er själv. Den här filmen. Ja. Men du, det hade ju varit spännande att se vad som händer om man kör in i väggen då. Jag tror inte det händer så mycket då. Ja, nu ska vi köra in i kaféet här. Ja, det går inte. Nej, det är ju skönt det. Det gick inte. Och nu har vi hamnat i, vad heter det, tvättstugan. Ja. En sånt där skåp tror jag mor och far hade. Och mangel hade mamma. Ja, det var väl en sån. Ja, typ en sån hade hon. Bastuaggregat. Ja, det hade vi. Påminner om det vi hade i det gamla huset. Ja, och vi hade ju hemma det hem. Och diskmaskin. Bänkdiskmaskin, det var ju fina grejer. Den där känner jag igen. Ja. Ja, jag känner igen det där. Det är en del utav möblering av det svenska folkhemmets elektronik och fabrik eller grejer. Här har vi hittat vapenverkstan. Här tillverkas det vapen för glatta livet. Låskolvar och piper och allt vad det heter. Ja, det är ett hantverk som är det duga. Ja, visst är det. Jäklar. Ja. Vilka fina pjäser det var här. Välbevarade. Riktigt fina. Här är en som inte ens är upppackad som är splitt ny. Ja. Och cykel med motor. Mopeder. Kan vi nog kalla dem för. Vespor.
Och utombordar, alltså herregud vad de har tillverkat mycket prylar. Ja. Massa Ja. motorsågar. Titta, här är min röjsåg. Ja. Lena, nu har du lärt dig allt om Husqvarna. Ja, typ. Ja. De Men har jag är gjort fantastiskt många saker. Jag är förvånad man har gjort så extremt mycket grejer. Ja, det tänkte jag också på. Att man tänker inte på alla saker de faktiskt har gjort. Och så många 100 år. Ja visst. Mm. Så de har verkligen... Här kan du köpa ditt eget lilla motorsågräskling när du ska pula i trädgården med hjälm och motorsåg och visst. handskar. Ja visst, det kan man ju. Ja. Det kan vara bra att ha i trädgården. Ja. Men du, vad tar vi vägen nu? Jag vet inte. Ska vi fundera lite grann? För vet du vad jag är lite sugen på? Nej. Jag tittar på husbilar. Ja. Husbil! Ja. Nej, men när vi ändå är ute och åker så kan vi väl stanna till på olika ställen och titta på husbilar. Ja. Ja. Denna heter Din husbil. Ja, lite fyndigt namn. Ja. Och Verkar ha pilot. I alla fall ja, av parkeringen att döma så tror jag de Kabe. säljer husbilar. Ja. Men vi börjar väl inne så får vi se hur det ser ut och så tittar vi lite grann. Tänk om det var så att vi hittade en ny husbil här. Ja. Och där ligger musikbörsen när vi ändå är här. Nej. Titta Nej, Lena. det finns gränser. Vadå gränser? Ja. Musik är ju trevligt. Gå in med där nu. Det är kallt ute. Så ska du sticka iväg. Pilot. Ja. Jag tycker ju de är rätt snygga. Ja, det är en 3,5 tonnare är det. Ja, den här kanske det är den. Släng ett öga på den då. Ja. Evidence heter denna. Ja. Denna modellen. Den här blev väl lite liten. Vad säger du? Det här blir lite konstigt kan jag tycka. Men det här är det som, som är face to face. Ja, Du vill ha L-et mera eller? ja lite mer älligt, tror jag. Det här blir så... Jag tycker köket var litet. Det var nästan som ett plåtigt kök på sig fast lite större. Där har du en kant. Ja, och den kommer vi inte Tror du? undan på någon av piloterna.
De har det. Piloter den. de har kanter. Ja. Och Sen har separat de, dusch. ja, sen har de ju bra utrymme. Och Ja, även just det. badgaraget. Mm. Det får man ju säga. Men det går att stänga hela vägen där nu. Yeah. Ser ju jättebra ut ju. Det ser ju stabilt ut. Ja. Så, ja. Så det är det. Och sen så Och sen stänger man dörren där, den. ja. Ja. Så. Men detta är en 3,5. Ja. Det är lite litet är det för oss. Ja. Vi vill nog ha en liten tyngre maskin. Ja. Men garaget var ju ändå stort. Ja, det är ju det. Så där är det ju bra. Och så är det helt integrerad. Många piloter. Ja. Vad är detta för något? Det här är en Katago. Det är där man behöver Ha en kliva extra stege för att komma in. Ja. Innan man... Nej, den var väl Men den här är lite helt större okej. också. Ja. Det här är en 2020 är det. 5-tonnare. Oj, oj, oj. Men gud vad jag gillade färgen. Längd 8,39. Ja, nej. Men den här soffan och det tyckte jag om. Ja. Lite roligt gulligt bord. Det var lite litet runt. Väldigt litet runt. Och väldigt lite om man ska sitta några stycken och äta. Ja. Man kan Svårt inte att få bara... plats med tallrikarna. Ja. Sen har de ju ett Ett badrum. gigantiskt. Som är... Är det dressing closet? Det Ja. är, ja, och sen har du toan här inne. Mm. Så det är ju... Det går ju inte att... Men det var ju de här sådana du fastnade va? Nej, det kanske inte var en sån. Nej, det var inget så. Det här är väl något sånt man får dra också. Men det är en fin bil detta. Ja, visst Det är är en det. jättefin bil och väldigt mycket yta. Ja. Framförallt det som vi saknar det är ju ytan här i köket. Ja. Så det ska man inte säga någonting om. Nej. Så det är. Och taksäng på den också är det. Och stora lådor. Det har de. Får plats med mycket. Det var innovativt. Ja. De har hittat någonstans att stoppa dit papperskorgen. Så det, nej, det är ju fint. Men, Och här har du... Och tvn är placerad här, gömd. Åh vad bra. Däremot så tycker jag inte om ugnen där uppe. Ja men, Inte högst upp. nej, men den öppnar sig okej ändå. Ja, den öppnar sig okej. Ja. Ytterligare en pilot, Lena. Ja. Ja. Jaha. Face to face soffa. Det var det du inte ville ha nu ja. Nej men den är, alltså jag är inte helt... Du är inte säker nu? Du ändrar dig från gång till gång. Ja, nej men... Jag är inte... Nej, jag... Ska fundera. Och kant är det här vi på piloterna. Upp hit. Och det är långbäddar. Det är väl det vi vill ha ju. Toan. Och här går att stänga precis som den andra. Ja. Med en sån vägg här. Ja. Så det blir ju en egen toalett ju. Ja. Nej, jag vet inte. Jag pratade med säljaren, han hade bara i stort sett halvintegrerat ute på begagnatmarknaden. Ja. Så, men då har vi kikat i alla fall. Det har vi. Ja. Du älskling, Ja. jag funderar på en sak. Ja. Vi skulle proviantera lite grann tror jag. Ja. Vi är nu i Jönköping ja. Och här finns ju A6. Ja. Ska vi svänga förbi runda och Handla lite. shoppa loss lite? Så behöver vi hitta vad vi ska... Någonstans att sova ikväll ja. någonstans. Och jag funderar på om inte vi skulle ta och diskutera vad vi ska ha för prioriteringsordningar i husbilen. Prioriterings... Ja, vad är det vi söker egentligen? Vi kanske behöver Du tänker så? skriva ner det. Ja. Ja. Vi tackar för besöket hos din husbil. Och nu sitter vi i husbilen igen. Vi har gjort ett lite shoppingrunda. Ja, vi var på A6 och handlat mat. Och var på bolaget. Ja, det är de två viktigaste liksom, Ja. sakerna.
Ja. Ett jättestort systembolag. Men om jag ska vara kritisk till det, vilket jag vill vara, så måste jag säga det här att ölsortimentet består 95% utav de stora bryggerierna. Ja, men det gör det väl överallt. Men vad fan, man kan inte komma och säga då att ja, vi har inte plats på hyllan. Nej, men minska för fan en pall med Pripps blå. Usch vad trött jag blir. Vad negativ jag lät. Men du, Ja. vi ska leta upp en ställplats ikväll tänkte vi. Ja. Vi har hittat ett förslag. Ja. Vill du veta vad? Ja. Vi åker tillbaks till Huskvarna. Då finns något som heter Huskvarna ställplats. Det är bara 9 minuter härifrån A6. Ja. Det låter bra. Vi behöver ha lite mat sen. Lite käk är det som gäller. Ja. Men du... Och kanske något gott i glaset, har vi det? Något gott i glaset. Ja, vi var ju på bolaget. Ja. Det var vi ju. Vi var ju på... Vi har bubbel också. Ja, det har vi det med. Det beror på hur mycket gott i glaset vi vill ha. Jo, ja, precis. Nu har jag ställt in GPSen. Får vi se. Då åker vi. Yes. Där är till och med ett par husbilar. Ja, tydligen. Ja. Här ser ju rätt fint ut. Alltså inte... Ja, men jag tyckte det... Ja. Mysigt. Utsikten. Ja. Utsikten kändes ju... Bilar på den sidan. Och husbilar på den sidan. Ja. Tvätta inte bilen här. Nej. Men vi vill ha vattnet, va? Ja, finns det en... vi ska stå på ett P. På ett P. En 3. Ja. Det blev väl bra. Kör in, drive in, står det här. Jaha. Perfekt. Ja. Kolla vilken utsikt det är. Ja. Det är romantiklerna. Ja. Det är lite synd att det är lite disigt. Ja, men annars det... är det ju jättefint här. Jajamän. Ja. Här blir vi ikväll. Ja. Och vi tar väl... Här finns el om man vill. Vill du ha det? Ja, vi måste ändå göra rätt för oss. Ja. Men vi får väl läsa på skyltarna. Ja, Yes, här blir vi. det gör vi. Vi står på nummer 3. Ja. Hej! Ja, du håller i den. Ska jag låsa? Du kan gå så länge jag kommer. Okej. Jag kommer. Det blåser. Ja. Det är det. Ja. Då ska vi göra rätt för oss. Vad står det? Tvätta inte husbilarna i alla fall. Det ska man inte göra. Ja, här sitter vi och äter lite ost. Dricker en god stout. Eller cider. Och en cider. Men den här, det var en amerikansk stout vi hittade på bolaget när vi var inne på A6. Som hade smak av karamell, chokladkaka. Vad var det mer vi pratade om? Vad vi kunde lukta och smaka oss till. Ja, jag kommer inte ihåg. Vansinnigt god kaffe. Vansinnigt god är den. Sen har vi kollat på hockey och ätit. Ja, har jag gjort det med. Ja, så att vi hade tagit lite lugnt här nu. Och ja, ska vi fortsätta så på kvällen som sagt var. Det blir inte mycket mer idag. Nej. Klockan är ganska mycket. Ja. Så det är dags att ta kvällen. Ja, det är det. Vi ska bara få se lite höjdpunkter från SHL som har varit. Det var ett full omgång idag ju. Så att det är det vi ska göra. Och imorgon går ju färden vidare. Det är det. Vi får bara bestämma oss vad vi ska... Och det har vi inte riktigt gjort än. Nej. Ja, men den matchen såg vi ju. Malmö-Örebro, den har vi sett. Så det behöver vi inte se höjdpunkterna på. Nej. Nej, vi vet inte riktigt vad vi ska ta vägen. Men det blir å andra sidan kanske en helt ny film också. Ja. Det kan ju vara... Antingen så åker vi ju hem. Eller fortsätter vi. Eller så blir det ju lördag i så fall vi åker hem. Det vet vi inte riktigt. Men det har varit en händelserik dag idag med museet på Huskvarna. Vi står inte långt ifrån. Vi står på en ställplats här vid Huskvarna. Ja, det är inte så långt ifrån museet. Ja. Men det var väldigt spännande att titta där. Ja.
Så att, ja. Pratat lite grann om husbilsträffen har vi gjort också idag. Den som vi ska ha ur sand i Kristi flygare. Funderat lite grann på vad vi ska göra där och vad vi ska ha för aktiviteter och såna här grejer. Inte riktigt klart än allting. Men det kommer att bli en separat film om det som sagt var. Men det vet man ju bara att få reda på allting om man prenumererar. För att om man inte gör det då kommer alla filmerna som vi producerar, de kommer att försvinna ut i flödet och krocka med och bråka med allt annat som man tittar på YouTube. Ja. Det är ju så. Ja. Så det är, och helt gratis. Så det är bara att prenumerera på. Yes. Ska vi ta lite mer ost och sen så börjar det dags för att knyta sig, eller vad säger du? Ja, det är det. Det är det. Vi hoppas att ni har haft trevligt i den här filmen. Sett vad vi har pysslat med som sagt var. Och stänger denna genom att säga som vi brukar göra. Ta hand om varandra där ute. Kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Vad det nu blir för någonting. Det vet man aldrig. Nej. Överraskning. Ja. Hej då! Hej då!